Niklas, vi snackar lite efter andra perioden. Du skrattar lite nu efter också. Och vi kommer naturligtvis ihåg den här tacklingen som du kommer snacka om en hel del. Hur upplevde du den? Jo, jag ser han kommer runt målet, så du vet, jag gillar tackling och sånt. Och jag ser han kommer där, så tänker jag, varför inte? Så han får ju, om man inte vill tacklas får han ju liksom kolla lite upp. Vi hade en av oss som blev tacklad i mittzon också, liksom, så det är ju vad som händer, att han ramlar lite otur, liksom, det kan man inte göra någonting åt. Det var ingen utvisning alltså? Nej, det kanske inte 2 minuter, men jag går inte in för att skada någon, men ja, jag vill gärna liksom visa att jag kan tackla lite också, så det är ju skönt, men det var inte meningen han skulle skada sig, men det är vad som händer. Vad sa de till dig när ni stod där nere efter? För det samlades ju rätt mycket spelare direkt efter. Ja, jag visste hur de skulle komma också, liksom när han låg kvar på isen, men jag skulle aldrig kasta handsken mot dem, det skulle jag inte göra för att jag skulle torska varje gång, men ja, det är vad som händer, men man kan inte göra någonting. Liksom. Hur tänker man när man kommer ut till nästa byte efter en sådan sak? De sa lite grejer liksom så, men det vet man ju om. Men det är liksom, man kan ju inte visa att man är rätt. Vi spelar ju hockey, och om man är rätt så går det inte att spela. Så det är klart man får kolla lite extra upp bara. Så kolla lite bakom ryggen och så, men ja. Det är hockey. Vi ska inte bara snacka tacklingen, vi ska snacka lite spelmässigt också, Niklas. Hur nöjd är du med er insats idag? Ja, jag är jättenöjd. Jag tycker kanske i andra vi står lite för still. Vi vill gärna styra, men så sen inför tredje så avtalar vi att vi skulle köra lite fram istället och försöka snå pucken. Och det tycker jag vi gör ganska bra i tredje och få in ett mål också, så det är skönt. Det har varit mål att få in ett mål här i tredje. Så. Hur stor nytta kan ni ha av den här matchen nu? Nu möter ni Leksand på torsdag som ni ser då på Viasat Hockey. Ja, det vet jag inte. Vi kan ju liksom ta de positiva grejerna med oss. Det gör vi från varje match, även om vi torskar. Liksom ta de positiva grejerna med, liksom man får ju kicka och spela liksom mot ett NHL-lag, så det tar vi med oss. Och mot Leksand kanske du vågar kasta handskarna i så fall, eller? Ja, jag är inte en sån spelare som gör det bara liksom om det är nödvändigt, men jag gillar inte sånt. Nej, helt rätt. Bra, tack. Vi syns. Ja, tack så mycket för idag, Niklas. Tack.